Det är omöjligt att ana hur fantastisk den här påsktårtan är bara genom att titta på den. Den är nämligen som ett gigantiskt påskägg fylld med godis. Det är godisgömma och jag ska visa dig precis hur man gör den. Innan jag vispar ihop smeten så har jag förberett 2 stycken springformar 20 cm i diameter. Och de är smörade eller oljade och sen så i med vetemjöl och rör runt. Och sen har jag klippt till små rundlar av bakplåtspapper. Och det är bara för att kakan inte ska fastna i botten. Så de ska bara ner. Och sen är de redo. Yes! Och till den här smeten så ska vi ha 4,5 deciliter vetemjöl. Det är vanligt vetemjöl. Sådär. Och jag siktar allt nu. Och det är lite för att man vill undvika klumpar i smeten. 4,5. Sådär. Vi ska in med 3,5 deciliter vanligt strösocker. Och det låter mycket, men det är ganska mycket kaka. Det blir en hög kaka. Och sen gillar jag socker. Sådär. 1 deciliter kakao. För det är ju ändå chokladbottnar vi jobbar med. 2 teskedar bikarbonat. Och det funkar. Jag har testat med bakpulver. Det blir mycket bättre med bikarbonat. Så är det bara. 2 teskedar vaniljsocker. 1,5 tesked salt. Och så siktar vi ner det. Och nu kommer ni faktiskt se, för det kommer vara klumpar som ni annars hade haft kvar. Kolla, lite. I den här mjölblandningen så ska vi hälla ner 150 gram smör, mjölkfritt smör. Och det är smält. 2,5 deciliter mjölk. Ta någon växtbaserad variant du gillar. Det här är sojamjölk. 2 deciliter kokosmjölk. Och det är för att få den här kokosmaken även på smeten. Och det är bara vispa ihop tills du har en slät smet utan klumpar. Och det blir en ganska tjock smet. Men det ska den vara för att bottnarna ska vara sådär lagom kompakta och saftiga. Jag älskar det på maffiga. Det gäller att vispa med hela kroppen. Det är det som är tricket. Där har vi den. Då ska jag fördela den här smeten i de förberedda formarna. Så gott det går. Jag satte åt den här smeten när jag provbakade. Och den smakade typ kladdkaka. Och det är ju aldrig ett dåligt betyg, så är det ju. Och så är det bara försöka jämna till det så mycket det går. Det behöver inte vara perfekt, men så att det får en bra start. Nu ska de här in i ugnen. Och de ska in på 175 grader i ungefär 30-35 minuter. Testa med en sticka, de ska vara torra i mitten. Okej? Okay? I och på den här tårtan så kommer det vara en kokosfrosting som är jättegod och jätteenkel. Det är bara att vispa ihop. Och då är det 150 gram kokosolja. Med smak. 150 gram, nu använder jag mjölkfritt smör. Det ska i 4 deciliter florsocker. Ni kan ju sikta den här. Nu är jag ju bara lat här, men sikta gärna. Slipper ni lite klumpar. 2 teskedar vaniljsocker. Och 1,5 deciliter kokosmjölk. Och det är bara att vispa tills den är fluffig och vit i färgen. Det tar några minuter. Som dekoration utanpå tårtan så ska vi ha lite färgade kokosflingor. Och det är jätteenkelt att göra. Vanliga kokosflingor, 2 deciliter. Häll ner i en plastpåse. Sen tar du lite gul karamellfärg. Inte allt för mycket. Det där blir säkert lagom. Och sen
bara håller du igen den här påsen och masserar med händerna så att det blandas. Och du kan ta vilken färg du vill, men det är ju påskgult vi vill få till. Kolla. Superenkelt. Även ett kul sätt att piffa till chokladbollarna på. Då ska jag lägga ihop den här påsktårtan. Och för att få till den här lilla gömman av godis i mitten så ska vi ta ut ett litet hål, en liten rundel i mitten på varje botten. Och det gör du bara med ett kakmått eller om du har en kniv eller... Kolla. Den får du jättegärna äta upp. Så där. Yes. Nu ska vi lägga över en del. Vi kan ta den större delen. På ett hårt fat. Och så breder du ut ett lager med den här frostingen. Och det gör ingenting om det inte blir så fint här, för det är ändå på insidan. Men vi vill ha ett lager för att dels det är gott. Sen ska vi strö på lite godis och då har du någonting att fastna på här. Yes, och här är lite blandat godis. Och nu har jag bara köpt vegans. Utan gelatin och mjölk och allt möjligt. Och jag älskar såna här små punschpraliner eller vad de kallas. Då ska jag på med nästa botten. Wow. Där. Och nu ska jag bara täcka hela den här med generöst med frosting. Och det är jättebra om du har sån här liten palettkniv. Så blir det fint. Den är väldigt lätt att komma in så här, i och med att den har en vinkel. Ni ser. Sådär, så får man liksom mycket bättre grepp. Och som sagt, ni ser det är så här kaksmulor. Många när de gör såna här fina tårtor så brukar man ta ett lager bara för att trycka in smulorna. Så ställer man in den i kylen och sen så tar man ett fint lager som blir helt slätt och vitt. Men jag tycker att jag har ganska mycket frosting här. Så jag gör ett tjockt lager direkt. Sen ska vi ändå på med kokosfingrarna så att jag tror vi klarar oss. Och som sagt, det behöver inte vara jättejämnt, för sen när ni tar på kokosen så kan ni även trycka till med händerna och liksom forma. Alltså det, ni behöver verkligen inte vara stressade över det här. Och som ni ser, man tar på ganska mycket frosting och den är alltså den är så god. Jag är så arg när man får tårta med för lite frosting så att jag skäms inte alls över det här. Då var det dags för kokosen och det är bara att det här är min lilla teknik. Ta lite i handen. Och sen trycker du fast där längs. Och så kommer det trilla ner där på kanten. Och det gör ingenting, för den kan du bara fånga upp sen. Jag tycker det är fint om det ligger lite kokos runt om också. Jag gillar när det känns som att tårtan har levt sitt eget liv. Sådär. Alltså, den är ganska fin. Vi har en sak kvar. Godiset! Och det är bara att skeda ner i det här hålet. Det blir väldigt mycket godis. Min tanke var att man skulle ha godis hela vägen upp. Så att man inte riktigt vet om det bara är godis på toppen liksom. Jag ska visa. Så fyller man upp. Och så gör man som ett litet så här berg. Så tänker folk, ah vad gulligt. Det är lite godis här uppe på toppen. Well, de vet ju inte att det är ett helt inferno av små godisbitar inuti. Då ska vi skära upp den här tårtan. Alltså, hur galet. Yay! Det är helt fantastiskt. Receptet på den här godisfyllda påsktårtan hittar du på vegomagasinet.se. Och nu ska jag äta den, precis som ni ska göra i påsk. Jonas, du måste smaka.